De har ju såna här klasser att plåsa som vi inte ens är i närheten av att nå. Säkert roliga klasser. Wow! Ställ fitta! Jaha. Är de där igen? Ah! Fick ett skott in i alla fall. Det ligger en flagga. Flockan. Över på. Eller jag försöker. Och de är på väg till den också. Ja, de ligger bara och vaktar den. Jag är svin. Wow! Hitta fatan granat! Sluta vara så... Oh, oh, oh. Fan, för att bli knivad! Det är så drygt! Oh, kill credit för FC. Träffa några skott på mig, jaha. To be fair. Kom bara. Ja, varför bytte du klass? Nej, för det var rättvis. Okej. Okay. Ja, det är inte direkt så att vi ligger jättemycket under. Nej, nej, nej. Ja, då kör vi samma grej igen då. Let me in. Okay. My father been gone, stuck at me. Jävla bananmannen, vet du. Kan de inte bara vinna, eller? Wow! Jag kommer inte ihåg hur många de måste ha för att vinna. Om det är att vinna på flaggtagningen. Mm.
Jag får när det är ett gäng. Ja, det... Men vi kan ju säga så här, det går ju bra för oss. Vi är ju grymma. Ah! Eller? Let me in, has your flag. The banana man. Döda bananaman. Yeah. Då har du dödat två. Ja, tre tror jag till och med. Oj, oj, oj. Nej, jag har två kills. Ingen som påstod att jag var bra. Allra minst jag. Spränga bort den där i alla fall. Det är ju ingen nytt att de har våran. Det har de ju haft sen vi... Har jag dödat någonting? Jag vet inte, det är den jag skjuter på. Men det är inte en heller, det är två. Håll käften. Haha! Surisa är död. Jag med. Du också! Är fortfarande kvar med nötter där uppe eller? Ja, de killar ju våran bas gör de. Ja, men det är det. Det är trevlig upptäckt. Yeah, jag dödade någonting mer eller? Det gjorde jag med. Nu börjar saker och ting dö! Du... Men saker och ting dör. Här kommer en flagga också. Här kommer en flagga. Jag ska försöka åka och få tillbaka på våran. Jag killar här på taket, ja. Oops. Hallå, är det någon här? Diamond Sword has secured their flag. Our flag is secure. Nice. Val, de är dumma mot mig. Mobbar de dig? Ja. Du är så tag team med mig här. Det tar vi jävligt lugnt här. Någon som är anslag på vår, ja det kan jag tänka mig. Nej. Fuck no. Ah, jag kommer dö här. Du kommer dö. Tror inte jag kommer göra det. Där dog jag. Jag visste det. Jag bara såg ju mitt liv droppa lite här och var.
Ja, tactical strike så här. Ja, fan, måste ju passa på mens mens vi har generatorn online. Den jävla ställfittan, vet du. Let me in! Åh nej, har de våran flagga? Det har jag aldrig hänt förut. Nej, verkligen inte. Ja, det är väl alltid någon dum jävla... Jajamän, det kommer. Bananmannen kommer där då. Försöker du då? Om man här då, döda mig. Så. Är du nöjd nu eller? Alltså du är sugen med det här. Det jag kan förstå ju för att jag är i min bas, men ändå. Ja, hjälp vad det är, ja. Här inne i våran bas nu. Det är en fattare. Bananmannen är i våran bas igen. Ja, det gör vi inte. Jaha, där gjorde jag någonting för att få någonting. Ja. Kan inte du bara flyga ut därifrån och så bara trilla ner mot döden? Reparera någonting i alla fall. Nice. Jugg. Nerd launchen till. Ja fan, de glider runt i skepp nu de och steker. Ja, de har ju kommit så pass högt i pengar att du. Ja, för vi suger. Det gör vi. Dock ingen som har påstått något annat heller. Nej, det ska gudarna veta. Yes, jag träffade. Åtminstone inte vi två. Ja, hjälp, det här är ingen tag team jag gillar. Tre mot en. Välkom hit. Ja, men jag har lite out of bounds för det. Jag är också väldigt mycket out of bounds här snart. Ah, fuck. Vad fan grabbar, kan vi inte prata om saken? Kan vi inte vara lite civiliserade om det här? Kom igen då. Om det är någon där nu så jävlar. Var det ingen där? Men din lilla knivfitta. De är helt oädda med dem. Vad hände där då? Nu glitchar det loss här. Så. Nu ser det ju mer normalt ut. Det är någon vid Ivan. Jag vet. Jag orkar bara inte bry mig.
Det är liksom det jag dött så många gånger nu så att det börjar bli en jag bara, nej. Det blir lättare för dem om man bara liksom... Men vad fan? Det går inte att svänga. Åh, oh, just fucking die. Någon som är ute efter dig också, va? Ja, jag vet. Vi är populära, är vi? Vi är sämst som gillar att döda oss. Ja, för vi är ju verkligen inte bra. Jag lika gärna stå här liksom och vara med och döda. Se till så att de får höga killstreaks och grejer. Men de är två mer också. Ja, men jag försökte! Åh! Där! Ta den! Fitta! Nähä. Investor, ja. Jag får grejer igen, va? Man dö. Nej, inte så dö. Inte att jag skulle dö, det var inte det vi sa. Ja, fan. Ja, att de inte har plockat flaggan till den några gånger än, det är ett mirakel. Jag missar typ 15 av 15 miljoner skrott där. Om det är också. De andra de bara flyger fram, jag typ bara, ja, yeah, smyger lite försiktigt. Försöker ta mig framåt. Du är här någonstans. Du är stealth-fitta. Diamond sword generator has been destroyed. Ah, han dog! Inte tack vare mig, men... ändå. Så liksom, det är omöjligt att träffa dem. Ja, ja, alltså det här spelet är ju verkligen riktigt svårt. för oss i alla fall. För alla... Från oss alla till er alla, ta livet av er. Mm, typ.